Vad vill du? Men kom då. Är ju här och väntar på dig. 1, 2, 3 på marken. Sitter ju och väntar modig på sparken. Foten i huvudet. Hej. Hej Lina. Jag heter Lina. Och är på Peace & Love. Och jag har det underbart, men jag kan inte säga att jag har det riktigt underbart för att jag håller på att dö. Nästa gång jag fryser ska jag vara tacksam. Svettig. Jag har nog aldrig levt och varit så här, svettad så här mycket, tror jag. Jag har varit mycket utomlands. Då har jag kunnat hoppa i havet. Men här finns inget hav. Men här finns inget hav. En ljummen cider är det jag har att dricka liksom. Men det är bättre än ingenting. Okej, vet du det där? Ja, hej då.